Jag heter Maria Craig. Ja, Maria, vad gör, har du för roll här för genomförande av Gastronoms Forum? Jag är bagrillärare på Nyskömnistrans restaurangskola. Jag är här med mina elever och producerar lite bakverk till alla som är här. Vad jag kan se det som är bakom oss här det är ju massor med bakverk. Vad har ni för idé kring det här fikabordet? Ja, idén var väl att det skulle. Vi kallar det flygande kakfat. Att så mycket som möjligt ska komma ut med ett, ett flöde helt enkelt. Att det alltid ska finnas någonting på kakbordet. Så man ska hela tiden, hela dagen kunna fika och upptäcka nya saker? Just precis. Så vad har ni gjort för spännande nu? Ja, vi har gjort allt från kakor till semlor med olika fyllningar. Det kommer lite tårtor alldeles strax och lite bakelser och bakverk. Ja, allt möjligt helt enkelt. Jag har hört här utav de som är med på Gastronomiskt forum att de var fascinerade över alla goda saker och njuter. Det låter väl bra va? Det är jättebra. Det var det som var meningen. Tack snälla Maria för att du hjälper, till oss, hjälper oss att genomföra Gastronomiskt forum. Tack själv!